Sträck på dig och var den ståtliga man du är. Alltså en dålig hållning. Jag har slutat gymma och sitta i soffan. Soffan har förstört mig, min rygg och så här. Ena sjukdomar och pandemi över hela fucking världen. Efter. Hälsamans! Och välkomna tillbaka till Nyhetsmorgon med Jack och Antonija. Idag kommer vi berätta lite om vad det som pågår och det är Antonija som kommer börja. Vi ska berätta vad det som pågår i vårt förhållande i dagens video. Jävligt mycket som pågår. Och vi stör oss mycket på varandra och det är mycket skit och problem. Och saker som vi måste hantera fast vi inte vill. Istället för att gå till en fucking psykolog eller så tar vi det med er. Så vi kommer hit och snackar med er. Och det kommer gå åt helvete. Det kommer gå jättebra. Jag kom på den här briljanta idén att vi ska ha terapisnack här nu. Du ska säga 5 liksom problem och störmoment som du har med mig. Och jag ska berätta 5 som jag har med dig. Alltså jag har ju skrivit, alltså ju... jag har skrivit 75 stycken, men jag får ju bara ta 5. Ja, ska jag hämta boken nu? Det är inte riktigt heller så här fel, men det är väl lite mer vad vi tycker är fel. Med den andra. Det är inte alltid det är fel liksom. Nej. Så att ni inte tror att vi sitter och hackar på varandra och säger så här, nu är det. Så är det. Kan du, nu sitter du så igen. Jag vet, jag har så fucking dålig hållning. Okej, okay. Ska du ta... Ska köra en stretch. Kom nu min broder. Va? Nu är det jätteflummigt här, vårt intro är fan 10 minuter. Du la din armbåge på min vad, jag har jätteont. Ska du börja med din första till mig? Den här är saftig. Den här vet alla. Alla känner till att det här är ett otroligt problem hos Antonija. Vi alla vet ju att du har en städmani. Som är, alltså det går inte att förklara. Ändå ser det ut som skit hemma. Det är klart det är bra att du tycker det är nice att städa. Det är positivt och sådär. Men alltså det har gått för långt. Efter 3 år så har jag märkt att det sker ingen förändring. Det har gått för långt. Hon städar typ en gång i timmen. Du måste... Vad vill komma till? Du måste lägga om med det. Det går inte alltså. Jaha. Det kommer inte göra. Jo. Alltså normala människor storstädar en gång i veckan. Antonija, hon går liksom och halvstädar. Så det är fortfarande smutsigt efter hon har städat. Det blir liksom aldrig rent. Det är för att jag inte har tid du att storstäda. Du tar en dras och torkar så här en yta i köket. Och du bara så här: jag har ju städat idag, vad har du gjort? Man bara, jag tittade på när du torkade den lilla hörna där inne. När tog du tvätten senast? Igår. Igår? Och innan det då? I förrgår. Förrgår, fan vad du ljuger. Det är faktiskt sant. Ja, och innan det då, för 3 månader sedan. Innan pandemin börjar. Jag har typ tvättat i 4 dagar. Ja. Oh, wow. Jag brukar dock inte göra det, nej. Men de här 4 dagarna har jag varit duktig med tvätt. Konfetti. Var det jag som skulle ta upp ett problem eller var det du som skulle ta upp ett problem? Jag vet inte. Det gick över till att jag inte tvättar kläder. Nu är min tur! Yay! Alltså det borde räknas som en, hon sa faktiskt en där. Där nej. Var igen. Jo, ja, det är jag igen. Nej, men det är jag! Nej, nu är det sluta. Jag igen. Sluta! Ja, men nu vill jag säga. Men du sa ju nyss! Nej! Okej, så jag tvättar inte dåligt, jag tvättar bra. Du tvättar jättebra. Min första punkt som jag har skrivit. Ja. Det här kommer du faktiskt hålla med mig om. Du kommer aldrig säga den. Nej, faktiskt inte. Du har varit jätteduktig på bädda sängen. Jag har inte ens med det på min lista. Du byter aldrig toalettrullen när den är tom. Det är för att jag drar aldrig sista stjärtpappret. Hur kommer det sig att det kommer in att det är tomt då? Ja, för att jag kanske, ja. Ja, exakt. Jag byter alltid efter dig. Ja, jag är dålig på det faktiskt. Oh, vi lyckades inte ta det till next level. Det där var bra. Terapi är grejen, kör nu. En till sak. Ja. Du har extremt dåligt tålamod. Alltså, det är på en nivå som inte går att diskutera ens. Det är såhär, Antonija kan be dig om en tjänst. Kan du hämta ett glas vatten till mig? Man bara, absolut. Och så har man typ svar på ett sms och bara, vad hämtar du då? Man bara, ja, men jag vill ha mitt glas vatten nu, inte imorgon. Det har gått 3 sekunder, kan du vänta lite? Ska vi berätta vad det här grundas i? Det är väldigt seg med att göra. Det är som att du sitter och väntar på ingenting annat än att dina tjänster ska bli gjorda i livet. Folk har inget liv. Alla som ska umgås med Antonija, de ska sitta och vänta på att Antonija ber dem göra någonting. Antonija bara, du, jag tycker vi ska ta en promenad. Hon bara, absolut, kan vi göra imorgon? Hon bara, på med grejerna, nu går vi promenad, vet ni, kom nu! Det är så jävla sant. Helt sjukt. Vi bråkade faktiskt i förrgår om att jag inte hade städat hemma. Men problemet var att jag hade inte ens kommit hem för dagen. Klockan var 6 på kvällen, Antonija har kommit hem från kontoret. Och så får jag ett sms, bara så här, massa bilder. Hon har fotat så här, smutsiga ytor hemma i lägenheten som hon skickat till mig. Bara, varför har du inte gjort det här? Har du inte gjort det här? Jag har inte ens varit hemma ännu, jag kommer hem klockan 9. För att du lovade! Och då sover du, du sov till klockan 12. Så Antonija säger bara, men du lovade att du skulle ta det. Jag bara, ja, jag sa att jag skulle ta det, inte klockan 6. Städa 12 på natten. Jag, för det är då jag kommer hem. Jag kan inte göra det innan, ja, finns det hemma. Du kommer hem tidigare. Ja, förstår du.
Så bara för att det inte var städat när just Antonija kom hem, då gills det inte som samma 24 timmar, utan dygnet blev helt plötsligt mycket kortare. Klockan 6 tog dygnet slut och då skulle det varit städat. Vi går till nästa. Yeah. Den är lite rolig faktiskt. Jag gillar det här med dig, men det är jävligt dyrt. Du har svårt för ögonmått när det gäller att handla mat. Alltså, Jack handlar för typ 3 familjer. Du glömmer att du är 2 personer. Men jag typ räknar... Alltså, Jack handlar typ 6 2 liters paket mjölk och så här 17 000 ägg och typ 300 såser och 50 olika köttsort. Alltså 3 limpa bröd. Men jag är ju van också att så här, jag gillar att ha folk hemma. Jag gillar att det finns alltid någonting i kylen att bjuda på. Om folk att ha folk hemma, det är kommer folk dyrt. Hem till mig så ska de få äta mat. Inte sitta som så typ när man var liten, man var hemma hos sina kompisar så bara ah, middag! Och man bara, du får vänta på mitt rum. Man bara, nice, ja, jag sitter här och lyssnar på när ni tuggar mat i köket. Ja, jag fattar, men grej, det får inte hända. Om jag ska vara ärlig nu så resulterar det faktiskt ofta i att vi får kasta mat för att det har gått ur i datum. Hellre det än att öppna kylen och bara såhär, okej, vad blir det idag? Tomatsås i burk? Nej, men du köper så att det finns för oss, men du behöver inte köpa för hela liksom Essingen. Ja, men jag vill det då. Ah, ja, vi släpper det. Kör nästa nu. Det här har lite med de två första att göra också. Hon har en tendens till att när Antonija ska argumentera, okej, i våra bråk till exempel, när hon ska argumentera för sin sak, då när hon vill krydda till det lite extra för att det ska verkligen bli tydligt av vad problemet är, då kan hon nämna samma sak 2 gånger fast i olika namn bara, typ. Så typ om jag inte har städat, hon bara åh, jag hittade din ryggsäck där på golvet och så hade du inte bäddat sängen och så hittade jag din väska på golvet. Man bara, ryggsäck och väska är exakt samma sak. Då försöker hon så här, skapa fler punkter och säga samma sak i olika namn. För att det ska låta som att du har... För att, ja, så att det ska låta som att det är 1000 saker att göra. Så hon bara, vi kommer aldrig hinna, vi ska vara där om en timme. Vi har inte diskat, du har inte plockat ur diskmaskinen, vi har inte tvättat och så disk kvar i diskmaskinen. Man bara... Antonija, det är 2 saker fortfarande. Du har nämnt 4, men det är bara det är exakt samma sak typ. Så Antonija lurar sig själv och även alla andra så här. Vi har massor att göra för att fast det tar 10 minuter för att det är typ 2 grejer. Ja, men varför gör du inte det om det bara tar 10 minuter? Det slutar ju alltid upp med att jag måste göra det för då har inget tålamod heller. Ja, men Jack, när han menar att jag inte har tålamod, då menar han att han kan ta disken om 4 dagar. Det är det jag menar. Vårt förhållande har varit så att du tar inte saker på en gång. Jag tar saker på en gång, men du tar saker om 5 dagar och vi krockar där för att du kan titta på disk i en vecka. Jag klarar inte av, du är så här, jag tar det när jag vill. Ja, men det kan inte stå där i 3 dagar och ruttna. För jag vet att du kommer inte ta det idag, du kommer inte ta det imorgon. Men nu är det en sån här överdriven grej också. Det finns att du kan inte överdriver! Varför säger du att du överdriver hela tiden? Okej, man får aldrig säga så till en flickvän. Nej. Säg aldrig så till en tjej om ni har en. Varför säger du det då varje dag? Jag ska sluta med det. Men det finns liksom ett mellanläge till alltså vårt tålamod liksom räcker, förstår du? Om jag sitter och kollar på disk i 4 dagar och du blir arg, då är det inte för att du har dåligt tålamod. Du fattar ju vem som helst. Det finns ett mellanläge liksom. Du köper aldrig blommor till mig. Du köper aldrig blommor till mig. Det är faktiskt sant. Jag trodde att du har fattat det. Jag köper blommor hem hela tiden till mig själv. Det har gått 3 år. Har du inte förstått att hon kanske vill... Jag gillar blommor. Har inte du fattat det? Jag täckte hela fucking lägenheten med rosenblad. Vad... Ja, men jag vill ha blommor varje fredag. Varje vad? Varje vad? Ja, jag vill ha blommor varje fredag. Efter jobbet. I en bukett. Jag vill ju vara den gamlingen som alltid får blomma av sin kille. Det är tomt, kolla. Du kan köpa Ica blommor bara. Jag får sno dem. Det är tomt. Det finns inga pengar kvar. Det är slut. Jag har fyllt kylskåpet för alla pengar. Ja, exakt. Kommer du köpa blommor till mig nu efter det här? Jag ska tänka på det. Mm. Alltså, har du skrivit emojis bakom dina anteckningar? Du har bara inte tyckt att du har varit jätterolig. Jag vet inte vad jag gjorde, det har blivit såhär, det var en vana bara för att man är van att skriva sms. Men gud, du har skrivit emojis i dina anteckningar för du tycker ju du är jätterolig. Jag vet inte varför jag gjorde det. Okej, kör. Här är en annan sak, men det här tror jag inte bara du som gör det. Det här tror jag är en såhär
tjejgrej generellt. Ni kommer alltid att be om tips, men när ni väl får ett svar så spelar absolut ingen roll vad vi säger någonsin. Det är liksom så här: vilken jacka ska jag ha, den blå eller den gröna? Man bara, men den gröna är schysst. Ja, men den skulle jag absolut aldrig ta, det är klart att ta blå. Okay. Älskling, vad ska vi äta? Ska vi äta pizza eller pasta? Yes, vi äter pizza. Nej, jag är inte så sugen på pizza, det blir pasta. Han bara, what? Det är varenda gång samma sak. Alltid när det finns två alternativ. När det finns tre alternativ, då brukar så här, då har ens åsikt någon roll i det hela. Men när det är alltid två alternativ att välja mellan, då spelar det ingen roll vad ni säger, killar. Det kommer alltid vara fel ändå. Det är faktiskt sant. Han kollar på mig så här. Du är sämst på att hålla tider. Alltså det är otroligt. Otroligt. Och det är inte liksom 3 av 5 gånger. Det är liksom 5 av 5 varenda gång. Nej. Jo, du är aldrig i tid. Aldrig. Nej. Armin, har jag kvart i tid någon gång? Ja, det har jag varit. Snacka skit, Armin sitter och skrattar. Ja visst, ja, men Armin skrattar för han vill inte säga vad som stämmer egentligen. Exakt. Du kommer bli sur då. Nej. Och jag har också. Men alltså 5 av 5 är krydd, kanske 4 av 5. 4 och en sjundedel. Ja, minus 4 och en sjundedel. Sen till alla möten, nej. Jo. Hold up. Du är sen till allt. Älskling, vi ses nej. Klockan 1, halv 2, du nej. Bara. Va? Jag håller med Jack. Vad det är idag? Håll käften. Så här ligger till nu. Lyssna jävlar. När var det tid senast istället? Vi kör så. När var det tid senast? Men vad ska jag börja rabbla upp vilka gånger i tid och inte i nej, tid? Nej, men när var det tid senast till något? Igår. Till badrummet för att ta en bajs? Ja, ja, exakt. Till studion. Wow. Nej, det var inte alls i tid för då kom du hem sent. Summering av allt är att Jack aldrig är i tid. Ta nästa fråga. This is the last one. Är ni med eller? Det här är någonting också, det här är en annan sjukdom. En annan gud vad sjukdomar jag har. Ja, det är otroligt sjuk människa. Så här ligger det till. Antonia är den största morgonmänniskan någonsin. Är det ett problem? Det är ett problem. Från måndag till fredag är det inget problem. Men lördag och söndag är det största problemet i vårat förhållande. Men vad fan? Alltså du kliver upp, på lördag då kliver Antonia upp klockan 8 på morgon. Och bara, nu ska vi fånga dagen, frukost på bordet, duscha, gör du klar, packa, nu ska vi hit. Man bara, lyssna, det enda vi ska fånga en god jävla sovmorgon. Kan du bara andas lite, Antonia står här, hon bara 08:00 och bara lägger videos på story. Och man bara hör hur det dunkar och ekar i hela lägenheten. Grannarna kommer till mig ner och knackar på och undrar varför festen är kvar. Det är helt sinnessjukt. Det är exakt så. Och sen för att skoja till det lite så tycker hon roligt. Det hette någon en stekpanna och bara god morgon. Man bara åh, nej. Jag kommer gråta nu. Så då var jag klar, nu har jag sagt mitt. Är du redo för min sista här nu då? Ja. Du kan inte hålla dina fingrar borta från när någon annan lagar mat i köket. Nej, jag vet. Alltså det är en sjukdom. Jag kan inte. Jag och Jack lagar väldigt olika mat. Jag lagar mer såhär, ja men på mitt sätt, basic liksom pasta och bla bla. Och du är väldigt bra på grytor och starkt och soja. Och jag älskar det med oss för att då äter vi väldigt mycket olika mat här hemma. Och jag tycker det är jättenice. Men när jag lagar mat, vi har bestämt att jag ska göra en, vad vet jag, vi säger korv stroganoff på mitt sätt. Då så kommer Jack såhär och bara, ja, men det är också vad gör du? Och då ska du ta fram kryddor och liksom lägga i cayennepeppar. Jag vill förklara. Jag vill inte ha soja och cayennepeppar i min jävla korvstroganoff. Och jag förklarar mig. Ja. Jag skulle aldrig lägga soja i korvstroganoff för det första. Nej, men det var det sjukaste du har sagt någonsin. Men ett exempel var det. Varför jag kommer och vill typ jättegärna så hjälpa till är för att jag tycker det är roligt. Men sen också för att din mat som du gör, du tycker Antonia hatar stark mat. Alltså, nej, jag kan ha lite fyra, stark. Fyra pepparkorn, Antonia kommer inte äta maten. Nej, jo, så är det inte. Jag kan ha peppar jag, i. Jag vill du gärna vill att ha mina allt. Tänder ramlar i munnen när jag äter typ. Jag är så stark vill jag ha det. Så exakt. Därför finns det liksom ett, jag vill ha ett mellanläge däremellan. Så jag kommer att krydda Antonias mat lite grann. Så att det ska bli någon typ av. Men det är inte bara det, då vill du slänga in lite sinap och lite något sånt här och så här, lite, alltså du kan slänga in saker så
som inte ens ska vara där i. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Vad har jag gjort här? Vi är jätterad. Nej, det skulle jag aldrig göra. Gud vad duktiga vi var idag. Mm. Eller hur? Känner du att vårt förhållande är bättre nu? Absolut inte. Vi har bara listat ut vad som är fel på det. Vi kommer inte göra något åt saken. Nej, det är riktigt det jag tänkte. Vi har bara listat ut nu att så här, shit, vi har mycket grejer som är bara åt helvete. Så ett tips om ni har problem med förhållande, gå i terapi. Ja, sitt inte så här. Ett tips är att inte snacka om det alls. Snacka aldrig om problemen. Låtsas som att du är nöjd med din partner till 100%. Gå igenom det du behöver gå igenom. Lyssna på din tjej bara, så blir det bra. Börja hon skälla på dig, bara säg ja, jajamän älskling. Glöm inte köpa blommor, det är tydligen sviviktigt. Kommer du köpa blommor till mig? Nej. Varför? Jo, det kommer jag göra. Och sen så krydda inte deras mat. Det är ett no-no, big no-no. Hörrni, tack så jättemycket för att ni tittade och för att ni ville ta del av våra problem i vårt förhållande. Det var skönt att prata ut mer. Jag känner bara att efter det här kan det bara bli sämre. Jaha. Tror du vad jag menar? Ja. Tusen tack för att ni tittade, vi ses i nästa video. Hej!